välkomna till uppdrag inifrån. Idag ska vi lista olika händelser som har hänt. Vi börjar med olika tics som jag ska nå. Kan vi göra så med han och blinka samtidigt? Det är roligt. Kan vi göra så? Ja, idag ska vi i alla fall lista vad som är ute och inne alltså. Ute är jantelagen. Vem har uppfunnit det här fjantet, det vet jag inte. Måste vara någon som inte är jante, tycker jag. Som uppfann det här, tycker jag. Liksom. Ja, ni kan mejla till Rolf Uppkäftig. uppkäftig@snabela.se. Kan ni mejla era frågor som ni har till mig alltså. Ja, idag ska vi lista vad som är ute och inne alltså. Ute är ju jantelagen har vi sagt, ja. Och Sverigedemokraterna, vilket de tror att de är ute som bara den nazister. Och ja, de nya nazisterna är ju förresten. Det är bara påpekare. Ja. Och sen har vi nya nazister. Vad är det för fjant? De är inte nya. Det, tycker ni att de är nya? De har ju funnits sedan 40-talet. Och kommer något nytt för 17. Inne är ju Jesus och Bibeln. Det är härligt. Jesus underbar. Tänk på det. Ja, det är inne. Det är de första som var inne. Och det andra är ju Carina Gynning. Vilken underbar person. Vilken tjej. Och snygg hon också. Ja, tycker jag. Ja. Och sen har vi Denzel Washington, världens bästa skådespelare. Yippie! Han ska spela med alla nazister i sin nya film. Som heter Kick-off Nazi. Ja, jag tyckte det var roligt. Vad tycker ni? Mejla till mig med era frågor. Om ni har synpunkter på detta programmet och så. Vi sänder på tisdagar härifrån. Lägenheterna på Österängen, Banévägen 21. Uppdrag inifrån, ett nytt dubbelprogram, dokumentärprogram som kommer bli den nya uppdraggranskning. Ja, och alla, ja, vad ska vi lista mer? Jo, sporthändelserna i veckan har varit sådana här händelser. Att AIK har vunnit SM-guld och det går inte så bra för Västerås, men det vann i alla fall sista matchen. De är uppåt nu! Heja Västerås! Och sen ska jag lista mina favoritlag i mina fem favoritlag i fotboll. Femma kommer Newcastle United, engelsk lag. Går inte så bra för dem just nu, men de kommer komma tillbaka till Premier League. Fyra Kaiserslautens tyska, ja, trea. Kommer Paris Saint-Germain heter de. Är franska lidare. Och tvåa kommer Barcelona. Mycket bra. Och etta kommer Liverpool kommer etta. Och sen, ja, bra. Det var min lista för idag.
Tack för att du har lyssnat på Uppdrag granskning. Eller Uppdrag inifrån heter du. Tack, hej.